Hallå allihopa! Gabriel Paus med namnet. Kommer från IP Solutions. IP Solutions är ett konsult- och utbildningsföretag inom data och telekom. Vi håller en hel del IPv6-kurser idag. Vi har hållit sedan 2002. Själv ex-jobbade jag på IPv6 2002. Och när jag var klar med mitt ex-jobb så hade jag den stora förhoppningen att få arbeta med IPv6. Det blev inte riktigt så. Det var mycket prat om IPv6 då, som det var, ni alla vet. Och jag fick jobba med annat, helt enkelt. Så ni förstår att det är julafton för mig nu varenda dag. När det äntligen faktiskt känns som att det börjar hända någonting med IPv6. För mig är den här dagen, World of IPv6 Day, verkligen väldigt rolig tycker jag. För att nu kan man faktiskt ta och prova sin internetuppkoppling där hemma och se om det funkar. Och det tycker jag är väldigt roligt. Jag ska prata om planering och router advertisement, DHCPv6, i detalj. Vad det betyder är alltså hur man ska planera sitt nät. Man kommer få en tilldelning i IPv6. Hur kan man så att säga lägga upp sin adressplan för de adresserna? Och sen kommer vi gå in på RA som det står här, det vill säga router advertisement, som är en ny typ, nytt sätt i IPv6 för att dela ut adresser. Och nu sa jag egentligen fel, för det är inte att man delar ut adresser som är DHCP, utan det är att man faktiskt delar ut prefix och datorerna räknar ut sina egna adresser. Men vi kommer komma in på det. Nu ska vi se, är det här rätt knapp? Ja visst. Det här kommer vi gå igenom på följande sätt. Vi kommer börja med att gå igenom adressplanering. Det vill säga, hur ska vi planera det här? Adresstilldelning. Och det är alltså de här router advertisements, stateless auto configuration som det heter. Och DHCPv6. Man kommer även in lite på den manuella tekniken. Men det är ju som precis som en V4. Det vill säga, man kan ju också sätta IP-adresser hårt på en router eller någonting annat. Sen ska vi ta två stycken exempel. Ett mindre företag med ett kontor. Hur de kan göra med sina IP-adresser. Och så ska vi ta ett med lite fler kontor. Och sen lite praktiska tips. Och sen så är jag en vän av den skotska armétekniken. Det betyder alltså att man först berättar vad man ska säga. Det gör jag nu. Sen säger man det. Och sen så berättar man vad man har sagt. Så på slutet så kommer det en sammanfattning av det jag precis har sagt. Är ni redo? Då kör vi. Adressplanering. Hur många adresser får man? Det korta svaret är jättemånga. Varje företag får minst en /48 per internetanslutning. Ja, om man inte bevandrar IPv6 som man då räknar, vad blir en /48? Ja, man tar 2 uppe till 128 som är den totala adressrymden, minus 48, vilket blir 2 uppe till 80, vilket är 1,2 gånger 10 uppe till 24 adresser. Det är väldigt många, kan man ju säga. Kan man göra fel med så här många adresser? Det känns ju som att det liksom är helt omöjligt. Det finns ju hur mycket som helst att ta av här. Svaret är ja, man kan göra fel. Och det är därför jag står här, för att berätta hur man inte ska göra. I IPv6 så finns det vissa strategier som man har sagt, som man har bestämt sig för att gå efter riktlinjer. ITF rekommenderar just nu att varje subnät, alltså det minsta nätet som man kan sätta upp, ska vara /64. I själva verket ska alla nät vara /64. Man kan få gå runt det här om man vill och ha mindre nät. Det har varit mycket debatter om till exempel länknät, där det känns oerhört onödigt att ha 2 upp till 64 adresser. Men det finns faktiskt en del anledningar som vi kommer återkomma till varför man ska ha /64 på sina subnät. Det ni ser under, det här är den rekommenderade uppsättningen av hur en adress, en global unicast-adress, ska se ut. Det vi har i början, det är nätverksprefixet. Det är det man får tilldelat från sin ISP. Det kan man inte göra så mycket åt. Det är fast. Sen har man det som kallas för subnät-ID. Och det är alltså det området
där man då kan välja vilka subnät som går var på en sajt. En sajt är ett platt som har en internetuppkoppling. Om man tänker då att tilldelningen är 48 bitar, det betyder att det här n:et här, det n:et är 48. Då har vi alltså utrymme för subnät upp till 64, som ju är den rekommenderade minsta subnätet som får vara. Det blir 16 bitar. 16 bitar, 2 upp till 16 är 65 536 subnät. Så på en tilldelning så kan man alltså sätta upp 65 536 subnät. Det borde räcka. Den sista delen kallas för host-ID eller interface-ID. Den är alltså 64 bitar. Och det är den här delen som man med olika tekniker till exempel kan räkna fram själv eller få tilldelad eller också sätta manuellt. Men den ska vara 64 bitar i den nuvarande rekommendationen. Ja, vad är det största nybörjarfelet man kan göra? Ja, det är att sprida ut alla subnät mer eller mindre slumpmässigt över hela tilldelningen. Det är att man börjar köra IPv6. Den som är så att säga nätansvarig på företaget tar och bara säger men vi tar lite här, vi tar lite från F-nätet här och så tar vi lite från 1 och B och den börjar på lite olika saker i den här subnätsidén. Och man bara tänker, men vi tar lite, det finns ju många adresser, det spelar ingen roll. Så man helt enkelt bara sprider ut allting över hela. Det här kan ge vissa problem för att om man då har en viss strategi nu för hur man hanterar sina adresser. Hur man har en strategi, en tanke, så här vill jag lägga upp det. Då kan det vara väldigt smart att klumpa ihop de här näten som vi nu har den här strategin för i en del av tilldelningen. Till exempel i början. Så man lägger alla näten i början som man har nu. För att om man skulle byta strategi, då vet man vad man har de här näten man har idag med den strategi man har idag, till exempel. Så man helt enkelt kan liksom hålla koll på dem. Då blir det lättare i accesslistor och annat om man då har haft en viss strategi i den här tilldelningen att hålla reda på dem. Och så kanske man kommer på, men vi gjorde ju fel. Ja, gör man fel över hela tilldelningen, då blir det väldigt svårt att veta vilka nät man hade gjort fel på eller någonting. IPv6 är ju någonting som vi kommer liksom växa in i. Vi vet inte alla idag hur vi vill använda det och hur det ska sättas upp. Vi har de här rekommendationerna och det är de vi kör på nu. Hur ska man dela upp sin 48? Ja, det här är alltså ett typiskt prefix man kan få från sin internetleverantör. Prefixet i det här fallet är alltså det här 2001.db8.1.2.3.4. Sen ska varje subnät vara /64. Så då har vi alltså en sån här grupp om 16 bitar som vi själv ska då ta och subnäta på. Varje grupp i IPv6 som skiljs av kolon är 16 bitar. Så vi har alltså 16, 16, 16. Det är 48. Då har vi 16 till, då kommer vi upp till 64. Nu, hela tiden när vi pratar nu, så kommer vi alltså bara prata om den här delen. Det är den man, inte, det är den man själv kan göra någonting åt. Det är här man definierar sina subnät. Ja. Hur man då ska göra för att inte sprida ut sig slumpmässigt? Ja, en bra teknik kan vara att man använder en hierarki med 2 eller 3 nivåer. Och så använder man bara en eller några av de här lager 1, det vill säga första nivån i taget. Som ni ser här så är det alltså 000 till FFFF. Då har vi alltså en hierarki när vi säger att vi har den här nollan, det är alltså första nivån här. Den går från 0 till F. Och så har vi den andra nivån i det här fallet som använder 3 stycken positioner, 000 till FFF. Då kan man göra så att man låser den här positionen till exempel på 1 och så börjar man bara att dela ut subnät på sånt som börjar på 1. På så sätt så har vi låst oss till ett område och det kommer räcka ändå. För i det här fallet så har vi alltså 4096 subnät på den här sajten. Det är väldigt många ändå. Så vi behöver inte sprida ut så slumpmässigt. Då har vi låst oss så vi ligger i ett område. Då är det lätt att veta vad de näten vi delar ut och använder idag ligger någonstans. Det här exemplet skulle kunna vara om man har ett kontor med många subnät eller extremt många kontor med bara ett subnät på varje, till exempel. Det vill säga den här hierarkin som vi nu ska prata om kan se lite olika ut beroende på vilka behov man har. Men själva tanken är att man har en nivå i taget. I det här fallet kallar jag för L1-näten. Vi säger att vi låser L1 vid till exempel 1 och sen så sparar vi
Resten av de här 15-16 delarna av tilldelningen för senare bruk, för framtiden. Ett annat exempel kan vara om man till exempel har få kontor med många subnätter varje. Fast vi vill fortfarande ha den här framtidssäkringen, så vi låser då på L1, det vill säga första positionen, låser vi på till exempel 1 eller F eller någon annan siffra. Sen så säger vi då att lager 2 i det här fallet speglar kontoren man har. Så i det här fallet, om man kanske har 3 kontor, det är ganska liten risk att man kommer få mer än 16. Ja, då kan man ha så att man har lager 1 låser vi på en siffra. Lager 2 så anger det vilket kontor man är. Så man kan ha 0, 1, 2, 3, 4, 5 till exempel från olika kontoren. Och sen så kan varje kontor ha 256 subnät var. Man kan också ha någon av de här i lager 2, L2 där, kan vara till exempel infrastruktur eller någonting annat. För man kanske vill ha ett eget område för all infrastruktur. Det kan vara bra med accesslistor och annat till firewalls, när man vill kunna behandla infrastruktur på ett eget sätt. Eller med SNMP-accesslistor, när man säger att jag pollar bara till de här adresserna till exempel. Ja. Sen har vi en annan variant. Vi tar och istället då förstorar den här lager 2 till att ha 2 positioner. Så att vi behåller den här framtidsbiten, det vill säga vi låser den första lager 1 på någonting. Och sen så har vi lager 2, där har vi 256 stycken möjliga nät istället, för vi har gjort den större. Och det här kan man ha om man har många kontor med få subnät på varje. Ja, få. Om man har branch offices så är det väl ganska sällan man kommer upp i mer än 16 subnät där också, om det är bara ett litet kontor. Men det här är också så att säga ett sätt, och det är så att säga, då har man fler kontor, men man kanske har färre subnät på varje kontor. Eller så kan man förstora första lager 1. Och det här kan också vara om man helt enkelt har ganska många kontor med ganska många subnät i varje. På det här sättet så tar man lite avkall från det här med att man delar upp det i 16 delar från början och börjar jobba på en. Men samtidigt så kanske man inte kommer upp i så många nät av de här 256 på lager 1. Så man kanske har 250 lager 1 prefix lediga för framtida bruk till exempel. Så det är helt beroende på vad man ska göra. Det viktiga är att identifiera vad majoriteten av de här subnäten behövs. Det vill säga, det är, har man många kontor, som till exempel i det här fallet, eller har man många subnät och få kontor? Sen så kan man också säga att jag har de här exemplen här helt utgått från att alla de här hierarkin ligger på 4-bit boundaries. Det vill säga att vi har gått från 0 till F på lager 1. Vi subnätar inte mitt i. Vi går inte 0 till 7 och sen så är det 1 från 8 till F till exempel. Det här är bara för att om man kan hålla det på det här sättet så är det mycket enklare. För man ser mycket snabbare vilka subnät som är var. Men det är klart att det kan ju vara lite opraktiskt om man ligger någonstans mitt emellan. Man kanske vill ha 512 stycken på lager 2 till exempel och kanske och vill göra avkall på någon annan, då kan man ju flytta de här gränserna så de inte ligger på de här bokstavsgränserna eller siffergränserna. Men jag tror att det här kommer kunna funka för de absolut flesta, att lägga upp det på det här sättet. På några av de här sätten. Det gäller som sagt att förstå själv vilka behov man har och var man har de största behoven. Nu ska man sedan då dokumentera det man sätter upp. Då har jag en rekommendation, och det är att man faktiskt till att börja med, vi pratar här L1, det var alltså den första nivån, att man undviker nollnätet där tills vi kan hur IPv6 funkar. Det vill säga, det finns ju förkortningsregler som vi kan titta på. Den här adressen här till exempel, här uppe, det här nätet. Här använder man båda de två förkortningsregler som finns i IPv6. Den första förkortningsregeln är att inledande nollor i varje grupp om 16 bitar får man ta bort. Det har vi till exempel gjort här. Sen har vi den andra förkortningsregeln som är att ersätt godtyckligt antal grupper med nollor med dubbelkolon. Och det får man bara göra en gång. Och då är det så att om man tittar på, om man undviker nollnätet, då så kommer, när man listar sina adresser i routrar och annat, så kommer ju de att använda de här förkortningsreglerna.
Vilket då kan göra att det är svårt att se vilket nät det tillhör. För man kommer se att det har färre positioner. Det kanske bara är 3 eller 2 positioner som är ifyllda. Men då måste våra egna hjärnor fylla i de här inledande nollorna. Och tills vi är vana vid IPv6 så kan det så att säga vara bättre att undvika nollnätet på första nivån. För då kommer vi inte få några inledande nollor på subnätbitarna. Vilket kommer göra att vi kommer se vilken lager 1 vi jobbar i just nu. Ja, sen vad det gäller IP-planen så är det att fyll bara in de nät du använder. IPv4 var en ganska populär grej att man tar ett Excel-ark och så fyller man i alla de adresser man har fått tilldelat. Och sen så får folk gå in och fylla i på de rader där de bokar upp saker. IPv6 så kommer jag ha väldigt många subnät vilket gör att det här är inte så praktiskt. Nu har ju Excel blivit bättre så nu kan Excel hantera mer än 65 536 rader. Men förut var det faktiskt precis så många rader som Excel kunde hantera. Så att man hade precis kunnat lista alla sina subnät. Man skulle inte ha plats för någon överskrift på vad det här var för något dokument överhuvudtaget. Man skulle bara alla subnäten. Och man skulle behöva scrolla hela dagarna för att hitta någonting i det dokumentet. Så man behöver bara fylla i de näten man använder. Eller så kan man ju använda ett IP-plansverktyg. Det finns ju ett antal sådana för att hantera det här. Om man nu går över till IPv6, man kanske inte har ett IP-plansverktyg för IPv4, men på IPv6 så finns det faktiskt verkligen en poäng med att ha det. Och då finns det lite olika varianter. Det finns det som heter sixconnect.com, Infoblox. Infoblox är även ett provisioneringsverktyg för större nät. Det vill säga att när du bokar till exempel ett DHCP-scope in i Infoblox så kan den gå ut och administrera DHCP-servern så att den börjar dela ut det här scopet som man bokat upp. Eller gå och uppdatera DNS-er och annat. Så det är mer som en helhetslösning. Sen har vi också ett open source-projekt som heter Hachi. Som man också kan kolla upp. Men om man vill hitta flera så är det IPAM man ska söka på. IP Address Management. Då hittar man ett antal sådana här projekt som hanterar det här. Så om vi ser då, om vi undviker nollnätet som vi ser här. Så har vi... I det här fallet så har vi inte undvikit nollnätet. Det vill säga, här finns det en gömd nolla framför. Vi har använt en förkortningsregel. Var någonstans i L-nätet? Ja, vi måste då veta att ja, just det, vi här framme är en nolla. Det betyder att vi är alltså på första nivån nollnätet. Ja, om man istället då börjar på 1-nätet, då kommer vi se det här att då kommer den här ettan alltid synas. Om man då skulle gå emot den här rekommendationen och använda nollnätet ändå, så är det bra att i sin dokumentation alltid skriva med inledande nollor och sånt där. För då kommer nog indenteringen och allting stämma. Men min rekommendation är att man undviker nollnätet till att börja med i början. Varför ska man använda de här /64-subnäten? Det är alltså enormt mycket adresser. 2 upp till 64 adresser på varje litet LAN överallt. 2 upp till 64 adresser. Hur många IP-adresser är det i IPv4 totalt? 2 upp till 32. Vi har alltså hela adressmängden av IPv4 gånger sig självt på varje LAN. Det här ger ganska intressanta implikationer. Till exempel så är det säkerhetskonsulter idag har ofta högst upp på sitt protokoll. Skanna av alla adresser i subnäten. Med 40 gigabits hastighet så tar det över 400 år att scanna av en /64. De kommer få byta den punkten i sitt protokoll. De kommer få göra någonting, scanna av alla kända adresser i nätet. Så vi kommer ha enorma subnät som är väldigt glest befolkade kan man säga. Det kommer sitta väldigt få adresser med subnäten. Varför har man då valt att göra på det här sättet? För det första så är det en förenkling. Om man alltid har samma subnet size så blir det lättare för implementatörer. Det blir lättare för användare och support. Man slipper hålla reda på vilken nätmask kunden här använder just nu. Och sen så är det också så att det finns ett antal tekniker för IPv6 som bygger på det här antagandet. Att det är /64. Vi har till exempel det som heter Neighbor Discovery. Det är motsvarigheten till ARP i V4. Det handlar om att hålla reda på sina grannar på sitt subnät. Det bygger på att du har ett /64 som subnät. Du har det som kallas lokalt genererad adress eller SLAC, Stateless Auto, Address Auto Configuration. Det bygger också på att du har ett /64. Vi kommer gå igenom den tekniken snart.
Vi har Secure Neighbor Discovery. Det är en utveckling av Neighbor Discovery som är tänkt att mitigera såna här attacker, man-in-the-middle-attacker som till exempel funkar i IPv4 med ARP-spoofing. Man behöver svara på andras ARP-förfrågningar för att, så att säga, suga upp trafik. Den bygger också på att det är /64. Sen har vi också Privacy Extensions. Det är alltså en teknik som används för att slumpa fram en ny IP-adress med jämna mellanrum. Vi sa att vi hade den här uppdelningen att de första 64 bitsen var till och med, det var nätet. Och de sista 64 bitsen är host-iden. Alla subnet ska vara /64. Då kan man antingen använda sin MAC-adress för att räkna ut de sista 64 bitsen. Eller så kan man använda sig av Privacy Extensions. Det används till exempel i Windows 7. Och då är det så att den med jämna mellanrum slumpar om den sista delen. Eftersom att om man utgår från MAC-adress så kommer den sista delen av ens IP-adress alltid att vara konstant oavsett var man är. Vilket ju kan vara ett problem med integriteten. Den utgår också från att vi har /64 som subnät. Sen är det också delar av Mobile IPv6. Mobile IPv6 är ett sätt att hantera roaming på IP-nivå. Det återstår att se om det kommer användas. Men i alla fall en del av de sakerna där kommer att sluta fungera om man inte kör /64 som subnät. Men man kan ju använda mindre nät på länknät, till exempel mellan routrar eller point-to-point-länkar. Det kan kännas oerhört onödigt att mellan två stycken routrar, du vet att på det här nätet kommer det bara finnas två adresser. Det kommer aldrig finnas fler. Det är de enda adresserna som kommer finnas här. De är manuellt konfigurerade. Då känns det ganska onödigt att använda 2 upp till 64 adresser för de två routrarna. Så här kan man konfigurera mindre på länknät. Men det behövs en del manuell konfigurering för att få det att funka. Men det går. Adresstilldelning. Det finns lite olika sätt att ge en host i IPv6-adressen. Vi har den vanliga, klassiska, manuella. Det här är din adress. Jag tar och konfigurerar den här adressen på den här saken. Det är typiskt bra på routrar och servrar när man faktiskt vill veta vad de har för adress. Används ju även IPv4 just på routrar och servrar. Vi har det som heter DHCP V6 som är alltså motsvarigheten till DHCP i V4. Där klienten som kopplar på sig frågar, kan jag få en adress, tack? Och servern svarar, ja visst, här är en som jag vet är ledig. Och DHCP V6-servern vet att den är ledig för att den håller reda på vilka adresser som är lediga i en lista. Det vill säga den har något som kallas för stateful. Den har tillstånd på alla adresser i sitt scope. Den vet vad som är utdelat och inte. Och den vet vilken MAC-adress som har respektive utdelning. Sen har vi det i mitten som nu är nytt. Som kallas då, som jag kallar för lokalt genererad eller stateless address auto-configuration. Där klienten i det här fallet inte alls frågar ge mig en adress. Den frågar var är jag? Var någonstans är jag någonstans? Och då kommer den att skicka ut det till routrarna på det här subnätet. Berätta för mig var jag är. Routerna svarar tillbaka med ett så kallat route advertisement. Du är hos mig. Här gäller det här prefixet. Skapa din egen adress med det prefixet. Och då blir totaladressen som vi har här då. Blir det här subnätets prefix plus en 64-bitars suffix eller host-id som hosten själv genererar. Man kan antingen använda en MAC-adress eller slumpa fram. Det är det här då som till exempel utgår från att prefixet är /64. För att de tekniker som används för att göra slutet på adressen kommer bara försöka fylla ut 64 bits. Så 64 plus 64 är 128, då har vi en godkänd adress. Det är också så att även om man vill köra DHCP V6 så kommer vi se att det är väldigt stor sannolikhet att man kommer använda det här som heter Router Solicitation Advertisements ändå. För man kan i Router Advertismentet berätta att använd inte mitt prefix för att räkna fram en adress. Gå till en DHCP-server för att få en adress. Man kan också säga använd mig för att räkna fram en adress men gå till en DHCP-server för att hämta andra options. Till exempel DNS-resolver, NTP-server, lokal domän. Alla de här options som vi har i DHCP. De kan man inte skicka i Router Advertisements.
Så då kan man gå till en DHCP V6-server och fråga om de optionsen istället. Vi har något som kallas för link local-adressen i IPv6. Det är nämligen så att det är stateless address auto configuration och DHCPv6 kommunicerar över IP. Och för att man inte ska hamna i ett moment 22 när man ska få sin IP-adress, så är det ganska bra om varje host kan räkna fram sin egen adress som man använder åtminstone för kommunikation till routern eller till DHCP-servern. Och det är alltså för att man ska få sin sen då officiella adress, det vill säga kanske den globala adressen som man kan använda för att kommunicera ut på internet. Det här är alltså en automatisk adress som på varje host som har IPv6 enablat på ett interface kommer att räknas fram automatiskt. Men den här adressen har begränsningen att den bara kan användas för IPv6-kommunikation på det lokala segmentet, subnätet, LANet, vad man nu väljer att kalla det. Du kan inte rota en sån här link local-adress förbi ett routerhopp. Det är en fullt godkänd IPv6-adress. Om man sätter upp två stycken saker som har IPv6 på ett nät, kopplar in dem och sen så har de sin link local, då kan man pinga dem link local och sånt där till varandra. Och man kan till och med dela ut filer på dem och sånt där. Så de är helt godkända. Men de funkar bara på det lokala LANet. De börjar alltid med prefixet FE80. Och det ser ni om ni har IPv6. Det är många när man har frågat folk så här, ja, men, hur går det med IPv6? Kanske de frågar sig, ja, men hur går det själv? Ja, men jag har IPv6 nu, säger de. Jaha, har du? Det var ju spännande. Har ni gjort något? Nej, men alltså när jag gör IP-config på min dator så står det så här. Ja, det står en IPv6-adress där, att jag har den. Ja, det är förmodligen den här FE80-adressen de har sett då. Och det är då prefixet FE80, :, förkortningsregeln för nollor upp till 64 bits boundaryn. Och sen kommer då 64 bits host ID som då är slumpat eller beräknat med MAC-adress. Först har vi då den statiska adresstilldelningen. Det är alltså manuell konfiguration precis som IPv4. Och alla som har konfigurerat en IP-adress manuellt till IPv4 vet att man måste sätta adress, prefixlängd, det vill säga subnetmask då IPv4, defaultrouter, det vill säga vart ska jag gå ut om jag inte ska till mitt lokala nät, och DNS-resolver. Det kan vara typiskt bra att ha. Om man inte har jättetjocka glasögon så behöver man en DNS-resolver för att kunna surfa. Sen har vi den dynamiska adresstilldelningen och då har vi först den som kallas för lokalt genererad adress, SLAC. Det här är det som är nytt i IPv6 från IPv4. Och det var när klienten frågade, inte ge mig en adress utan var är jag? Då skickar jag ett router solicitation på en multicast-adress. Det används ganska mycket multicast i IPv6 till skillnad från IPv4. Och den här multicast-adressen betyder alla routrar på den här länken. Så att det är en känd multicast-adress som man kan ropa på. Finns det en router på den här länken så förbinder den sig att lyssna på den multicast-adressen. Då skickar man ett solicitation, det vill säga en fråga. Finns det en router? Och då svarar routern tillbaka. Här är du. Här är prefixet. Skapa din egen adress med det här prefixet. Varför heter stateless? Är det därför att routern har ingen aning om vilken adress det blev. Den delar bara ut prefix. Den delar inte ut adresser. Så att det är ingen egentligen som håller reda på totalt sett vilka adresser som används i det här subnätet. Och man använder då en algoritm för att skapa då den här sista delen efter prefixet. Och då lägger man till då, appenderar till det här prefixet man har fått från routern. Och de här förutsätter ju då de här 64-bitars subnätet för att de här algoritmerna kommer att slumpa fram ett host ID som är 64-bit stort. Alltså måste subnätet vara 64-bit som vi sa förut. Man får också information om defaultrouter och prefixlängd genom RA. I IPv6 så är det så att den router som skickar dig ditt router advertisement, det blir din defaultrouter för det här prefixet och om on-link-flaggan är satt och lite annat. Det är inte helt satt om man har flera routrar än hur det ska bete sig. Det är implementationsberoende än så länge. Men
Låt säga då att man bara bygger med en router i taget. Då är det den routern som skickar ut router advertisementet. Den skriver inte det i router advertisementet. Det här är default gateway. Utan man väljer implicit den routern som faktiskt skickade ut det här meddelandet. Och det blir en link local adress som blir default routern. Man kan också ge information om DNS-resolver nu för tiden i router advertisement. Det har funnits en draft ganska länge som blev antagen till en standard för någon månad sedan. Och alla OS idag stödjer RA, kan man säga. Alla moderna OS kan ta emot sådana här router advertisements, förstår dem och kan skapa sin adress. Men det är bara vissa som stödjer den här optionen med att man delar ut en DNS-resolver också. Så att ganska länge så var det så att eftersom att stateless autoconfiguration är gjort av sådana som verkligen gillar IP uppe på ITF. Och de säger DNS är en applikation. DNS är inte IP. Och router advertisement är till för att ge IP-adresser och default-router och annat. Men så sa de andra, ja men snälla, vi kan väl ändå få in DNS. Vi vet väl ändå att det är ganska användbart. Vi kan inte använda en internetuppkoppling om vi inte har DNS. Ja, okej då, säger de. Och så har de även lyft in så man kan ha en option i router advertisement så man kan skicka med det. Det man också kunde göra var, istället för att använda optionen så sa jag att man kunde även använda router advertisement för att säga ta din adress, men använd en DHCP-server för att hämta andra options, till exempel DNS. Vilken information kan då routern skicka till klienten? Ja, det här är bara ett utdrag. Men man kan till exempel säga vilket hop count TTL, time to live, som ska gälla på det här segmentet, det här LANet. M-flaggan, det är där man styr om klienten ska använda det här router advertisementet eller DHCPv6 för att räkna fram sin adress. Sätter man M-flaggan till 1, det betyder att det här nätet är managed, då ska vi använda en DHCP-server. Så då kan man alltså i router advertisementet berätta, jag vill köra DHCPv6. De flesta klienter funkar så idag. När man då konfigurerar så kan man IPv6 så kan man välja jag vill manuellt konfigurera min adress eller jag vill erhålla en adress automatiskt. När man säger att man vill erhålla den automatiskt, då börjar den lyssna på RA. Och där i det RA kan det sen stå, men just på det här nätet kör vi DHCP och då kör man ett DHCP-anrop efteråt. Sen har vi O-flaggan och det är den other options. Om den är satt till 1, då betyder det att gå och hämta andra options. Till exempel DNS, NTP eller någonting annat. Sen så skickar man också med prefixet och prefixlängd som klienten ska använda här om man då väljer att räkna fram sin adress. Och sen finns det annan information, till exempel MTU om man vill då gå ifrån defaulten. Man kan också skicka med länkadress, det vill säga MAC-adress vanligtvis som man kör Ethernet till routern. Olika timeouts, man kan säga hur länge ska det här prefixet gälla innan jag frågar routern igen. Dynamisk tilldelning med DHCPv6. Ja, i det här fallet så frågar du klienten, kan jag få en adress? Och så får man tillbaks en adress. Det här är bra om man vill hålla koll på vilka klienter som har vilken adress. Det vill säga, då har man en DHCP-server någonstans med en lista där man kan se vilka MAC-adresser som har vilka IP-adresser. Man kan också använda det bara för att dela ut din DNS-resolver eller någonting annat, några andra options, SIP gateway eller någonting. Och normalt så finns det då också, man har en DHCPv6, precis som i V4 har man en DHCP-server någonstans och så använder man alla routrar och annat på vägen som reläer för att vidarebefordra till den DHCP-servern. En del OS har sämre stöd för DHCPv6, tydligen så är det Mac OS X före version 10.7, men då kan man då använda tredjepartsprogramvaror för att då lösa det problemet. Exempel på det är Dibbler och Kame som då kan hjälpa OS:et att göra de här DHCP-anropen. De här tillverkarna av de här klienterna har också gjort serverimplementationer och det vet man med erfarenhet att ibland kan vara bra att välja samma på vardera sida. Båda två stödjer DHCP-standarden så att säga, men att det är väldigt, man kan ju anta att Dibbler-klienterna testas väldigt mycket med Dibbler-servern till exempel. Vilka adresser får en IPv6-host då? När man sätter på den. Datorn kopplas in på nätverket. Den får sin link local. Och den här lilla röda pluppen med en ring runt det betyder när en adress tilldelas. Bara genom att jag kopplar in så får jag en link local. Börja med FE80. Sen är det dags att hämta sin officiella adress, det vill säga den man kan använda ute på nätet. Antingen så konfigureras den statiskt
Eller så får man den dynamiskt. Då kan man antingen välja stateless. Eller så kan man köra DSB V6. Eller så kan man göra stateless för att få adressen och så kör man DSB V6 för andra options till exempel. IPv6 har man också varje host många adresser. IPv4 så var det väldigt mycket så att man har varje host har en loopback 127.0.0.1 vanligtvis, nästan alltid skulle jag säga. Och sen så har man det som är IP-adressen, den här sakens IP-adress. Det fanns några lite mer äventyrliga som ibland valde att gå in under alternate IP address configuration och lägga till ytterligare en IP-adress på ett interface. Det kunde vara vissa gånger man ville göra det av någon anledning. Routrar var det vanligare att man hade så att säga man la till adresser på ett interface, hade olika adresser. Det kändes lite fel att göra det i IPv4. Det kändes som att man liksom går ifrån routingen på något sätt, att man dubbellagrar IP-nät på samma länk. Men i IPv6 så gör man det hela tiden. Bara det att du har ett link local med ett prefix och sen har du en global med ett helt annat prefix, då överlagrar du det på samma länk. I IPv6 så har du din loopback. Den skrivs ::1. Här använder den här förkortningsregeln att du ersätter massor med nollor med ::. Och så kommer en etta. Det är alltså 127.0.1. Sen har vi link local. Det har en sån FE80::, för varje interface. Det är ytterligare adresser. Sen har vi då en officiell adress per interface. Och sen har vi också ett antal multicast-adresser som vi förbinder oss att lyssna på. Beroende på vad vi kör på den här hosten. Men det finns också vissa som man måste lyssna på. Så det är många adresser. Bara man slår på någonting i IPv6. Nu ska vi gå in på lite exempel och tips. Vi har exempel 1. Det här är en kund som har ett kontor. Nu börjar vi med att vi vill säga vad ska vi ge för adresser till serverna. Det kan vara väldigt praktiskt att sätta statiska adresser på servrar. Och nu är det alltså byggt på erfarenhet. Jag säger inte att så här måste man göra. Det finns säkert flera här inne som kanske har andra åsikter. Men det här är ett sätt att göra det på. Då kan man till exempel ha ett eget prefix per server. För att man då kan förenkla brandvägsadministrationen. Man kan ha flera olika adresser på servern, men de tillhör alla samma prefix. Kanske för olika tjänster med olika adresser, men det tillhör samma prefix. Så att det blir lättare att gruppera i brandväggen så man ser vilka regler som gäller för vilken server. Dessutom så är det så att om man då använder ett prefix per server, då har typiskt då roten adressen 1 i det prefixet. Och servern kanske har 2, 3 och 4 några andra adresser i det prefixet. Då så kan man då förhindra att servrarna pratar link local med varandra. Då kan man så tvinga man trafiken att gå genom brandväggen. Dessutom så är det en bra idé att stänga av RA-mottagaren, det vill säga Route Advertisement, så att inte servern får för sig att börja konfigurera egna adresser. I det här fallet så har vi då det här prefixet från vår ISP. Vi har valt då med den här strategin i det här fallet att använda följande, det vill säga vi har lager 1, har vi som någon slags framtid, det vill säga vi låser oss på F i det här fallet. F här, det är DF:et. Lager 1 F, det är första positionen. Lager 2 så väljer vi i vårt fall här, ska berätta vilken typ vi pratar om här. Alltså om det är vilken typ av server det är, eller om det är klienter eller om det är infrastruktur. Det är alltså jag som har definierat det. Jag har sagt att den här andra lagret här ska säga att det finns olika typer av saker. Sen så finns det då olika subnät inom respektive typ. Till exempel en typ kan vara webbservrar, som i det här fallet. Då har vi sagt att ettan här är för webbservrar och tvåan är för mailservrar. Och sen finns det då ytterligare två positioner här som vi har för subnät inom typen. Så då har vi då brandväggen här, vi har internet, vi har våra webbserver. Alla webbserver ligger på, kommer vara i det här prefixet, men de kommer ha varsitt subnät till brandväggen. Så att den första servern, eftersom en webbserver så är det F101 har den här som subnät. Den andra har F102 och den tredje servern har F103. Om man i brandväggen vill göra en regel som gäller för alla webbserver, då ligger de ju fortfarande inom samma prefix. Så då kan man göra regler som slår på alla webbservrar.
det vill säga det där prefixet. Så har vi mailserverna på samma sätt. Ett annat prefix, det står istället då F2 i det här fallet, väljer vi vara mail. Och så sätter vi att en server har F1, F2, 01. Det är första subnätet för den servern. 02 för den andra. Och 03 för den tredje. I det här fallet så har återigen brandväggen ett helt prefix som sammanfattar alla mailserverna, om man nu vill göra det. Det här är alltså ett sätt man kan göra det på. Ja, absolut. Man får ta bort inledande nollor i förkortningsregeln. Ja, precis. Så när du har skrivit F1 och F2 där, borde det inte stå 00F1? Jo, förlåt. Bra. Helt rätt. Då är ni med. Var det det ni också satt och pratade om här? Ja, fast det stämmer inte heller, därför att den här vers 56 slutar väl ändå efter F1? Ja, precis. Det är vers 56. Just det, ja. Nej, 52 blir den där. 52 blir den där. 56 blir den efter ett. Ja. Så det är 00 ska det stå, men det ska vara slash 56. Då är vi alla med på det. 00, bra. Mycket bra. Ursäkta. Ja, men 00 efter är inte samma sak. För det är inte så att om du har inledande nollor, då kommer de, om du listar interfacen i brandväggarna och sånt där, så kommer de att ta bort dem, vilket gör att du kanske inte intuitivt ser direkt vilken grupp den tillhör. På slutet är det inte samma sak. De så att säga, det är inte ett lika stort problem, skulle jag säga. Ja, precis. Det är på slutet de ska vara. Och det är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Jag vill så säga, jag vill bara låsa den här. Jag sätter F på lager 1 därför att jag använder inte nollan där. Därför då skulle du säga, då skulle det bara stå en etta där, 100 istället då. Nu står det F100. Då går vi på klienterna. Nu är det samma sak här då. Det står FF00 skulle då givetvis stå där uppe. Läs för det. Och då vill man då, typiskt på klienten vill man köra dynamiskt. Och enklare nät så kan man då köra stateless autoconfiguration rakt igenom. Här har vi alltså samma upplägg eftersom det är samma nät. Det är bara att vi har också en typ som vi kallar för klienter. Och den har vi satt på F i andra positionen, lager 2. Så det är så FF00. Ja. Som att man kan köra DNS som option i det då. Ja, eller vilka klienter kan egentligen ta emot DNS som option idag? Jag säger inte att du måste, alltså du kan köra slakt rakt igenom för adresstilldelningen. Men sen kan du ha DHCP, du kan även ha din DHCP V4 server för DNSen. Absolut, men man vill undvika DHCP helt. Om man vill undvika DHCP, ja. Vilka klienter känner du till som kan ta emot DNS som option idag? Ja, än så länge så är Linux-klienter och BSD-klienter mest. För de är ofta snabbast på implementerare. Jag har inte sett det på en kommersiell än. Men det kanske någon här som vet hur det är med Microsoft. Har vi några? Yes. They can do it. Ja, okej, jag förstår. Ja, Microsoft Windows 7 klarar det. Bra, då har vi rätt ut det. Yes. Is it possible for Windows 7 or the latest Microsoft issue of the operating system to understand the DNS resolver option in the router advertisements? I believe so. Okay. Han tror det. Men det är alltså enklare nät, det kan också vara på branch office. Det kan ju vara så på ett enklare nät så har man även så att
att man har så pass få klienter som man kan konfigurera manuellt. Man kan också om man har en Microsoft-miljö, så borde man ju kunna skicka ut det här med till exempel group policies. Alltså man manuellt sätter DNS:en, fast man kan ju fortfarande göra det centralt, fast man gör det på ett annat sätt då. I ett mer avancerat nät så kan man behöva bättre kontroll på vilka adresser som delas ut. Och då så är det så att då kan man också använda de här managed flaggorna som man sätter. Och då så sätter man den till 1, vilket betyder alltså att Router Advertisement skickas fortfarande ut, fast man säger vi vill köra DHCP-server. Och i det här fallet så kör man typiskt då en relay på respektive routrar. Den har fallit bort här. Men att de här routrarna kör relay-funktion för att relaya till en DHCP-server centralt någonstans. Och då kan man använda DHCP-VSEC då för adresstilldelningen istället. Ja. Så min fråga var, så det är väl en multicastadress man skickar till. Varför behöver vi då en relay? Ja, alltså när du säger relay så känner man väldigt mycket IPv4. Ja, därför att du vill fortfarande veta i din DHCP-server, så kan du fortfarande vilja veta vilket interface det kommer in på. Det får du ju så att säga genom ett relay, så kan du se vilket subnät som det hör till. Har du en... Ja. Det är en link local multicast-adress du skickar till, vilket gör att så att säga du skickar ut link local all DHCP agents on this link skickar du till. Och den kan i sin tur använda en site local, det vill säga en som gäller för hela sajten för själva DHCP-servern. Men relayen fyller ju också funktionen att veta vilken port som den här förfrågan kommer in på, vilket nät, vilket segment. Och i det här fallet, om vi sa då att vi hade ett subnät på server, det var ju för att man skulle kunna sätta upp brandvägsregler och annat. Men det är ganska sällan man kommer vilja sätta upp brandvägsregler specifikt för vissa klienter. Och därför så kan ju de med fördel dela på ett segment precis som det är idag. De sitter på samma segment, samma LAN. Ja, då har vi exempel 2 här. Vi har 3 kontor. I det här fallet så har vi valt att dela upp då våra subnät. På det här sättet vi har 256 stycken på första positionen, lager 1, och 256 stycken subnät på varje sådant segment. Det betyder då att vi får 256 subnät som var en innehåller 256 subnät med prefixlängd 56. Sen så kan man då börja ta av de här lager 1-näten. Vi tar det första för infrastruktur, länkar, loopback, brandväggar, routrar, switchar. Och sen så tar man den andra till exempel för HK-kontor och kontor. Och här kan ni också se då i det här fallet. Återigen, 00 ska givetvis stå där. Efteråt. Så har vi då 10 för infra, 11 för HK, 12 för kontor, 13 för kontor 2. Det här är då för att undvika de här inledande nollorna. Och så här blir det då. Alltså här uppe så kommer då internetaccessen in. I det här fallet så sitter kontoren kopplade till huvudkontoret med några vanlänkar eller någonting annat. På något sätt. De är liksom rotade utanför internet. Och då har vi då infranätet. Det är, hårdvaran ligger ju flyter lite överallt. Man har switchar och brandväggar och sånt på olika lokationer. Och sen så har vi då HK som har det här nätet. 11.00/56. Och så har vi K1, kontor 1 som har 12 och K2 som har 13.00. I det här fallet så har vi då kvar 252 subnät för framtida bruk. Och det är det här som jag säger, att sprid inte ut sig över hela tilldelningen. Utan på så sättet så använder man bara de 252. Man har 252 kvar. Så då vet vi vad vi har, vår utrustning och de saker vi har delat ut idag. Lite praktiska tips. Det är hur vi kan numrera statiska hostar. Klassiskt så brukar man köra att routern har 1. Det här kan man ju välja någonting annat om man så att säga vill, beroende på vad man är van vid. Ganska mycket den strategi man har i IPv4 är väl ganska bra att lyfta över även IPv6. Vissa väljer att sätta servrar på 2, andra väljer att sätta servrar på 10 eller någonting annat. Det där är ju bara precis så som man gör på IPv4 idag, så ska man liksom tycka att det är bättre att spegla det som man gör i sin organisation idag. Om man sätter status på klienter så kan det vara bra att börja på 1000 uppåt. Återigen för det här med indenteringen. Så då slipper man, alltså om man listar alla klienter då på ett nät,
så kommer de stämma indenteringen för vi har inga inledande nollor. Sen så är det vissa som lite populärt att ge adresser efter tjänst. Så att en webbserver har adressen 80 och en DNS-server har adressen 53 i nätet. Det här kan vara lite dumt eftersom att bara en webbserver lyssnar inte bara, eller ganska sällan bara på 80. Den lyssnar ofta på 443 också. Och kanske 8080. Fler saker. Och då är det så här, vilken adress ska man använda? Man kanske kör fler tjänster. Och vilken adress har den som konfigurerar det här tyckt är den mest signifikanta för den här servern? Vilken port är den mest signifikant? Ja, det blir lite snurrigt. Men det är vissa som gör så här och tycker att det är bra. Sen samma sak med DHCP-skåpet som med statiska adresser. Det är att om man börjar då på 1000 och uppåt till exempel, så får man att man slipper de inledande nollorna, vilket gör att när man visar sina leases i DHCP-servern så kommer de komma helt sorterade. Eftersom att det ofta är alfabetisk sortering. Ja. Hallå. Hallå. Ja, nu blev det ju väldigt lätt att skanna helt plötsligt. Ja, det blir det. Verkligen. Och det där är ju det som man kan välja liksom, lite hur man vill göra. Om man vill ha så att säga, man slumpar fram en routeradress som man alltid använder i alla sina nät. Men den är så att säga betydligt längre och mycket större. Men absolut, det är en trade-off man får, liksom får välja. Vad man vill lägga sig. Vilken nivå man vill lägga sig på. Kör man stateless däremot så då är det svårt att scanna. Och kör man privacy extensions då kommer du dessutom byta adress lite då och då. Så det är för klienterna. Men ofta är det tänkt, så som jag tror idag, så är det så att servrar och sånt där har vi fasta adresser på redan idag. Och de ska man hålla patchade, uppdaterade. Det ska inte vara ett problem. Samma sak med routrar. Klienter däremot kanske vi inte alltid har samma kontroll på. Hallå. Hallå. Här. Där. Det är någonting som inte jag riktigt förstår här. Du sa att du får adress ifrån routern. Ja. Och så kan du där tala om att prata med DHCP-servern för att få optioner. Mm. Sen pratar du här om att du delar ut adresser på. Kan man göra som man vill eller finns det olika alternativ eller vad? Du kan göra som du vill. Det är två stycken flaggor i Router Advertisement. Ett som heter Managed-flaggan. Sätter man den till noll så betyder det att använd det här Router Advertisement för att räkna fram din adress. Sätter du den till ett så säger du använd inte Router Advertismentet för att fixa för att räkna fram din adress utan gå till en DHCP-server. Det är den första flaggan, det är M-flaggan. Sen är det O-flaggan som är Other Options. Sätter du den till noll så säger du gå inte och hämta andra optioner någon annanstans. Sätter du den till ett så säger du gå och hämta optioner hos en DHCP-server. Då ser du att du kan sätta 0 och 1 på de här oberoende varandra. Sätter du 0 på managed och 1 på options, då kommer du att räkna fram din adress med hjälp av router advertisementet, men du kommer att använda DHCP-server för options. Sätter du managed till 1 så använder du DHCP-server för att räkna fram din adress. Bra. Det var svar. Bra. Så. Vi har alltså att varje kund får ett stort spann. Minst 48/48. Om man är ännu större kund så kan man få ännu större. Ännu fler subnät. Och man ska, så som min rekommendation, att man ska använda nivåer för att inte sprida ut subnätet över hela spannet. Vilket då kan ge problem senare. I det här fallet så har vi använt att vi har en position på första nivån. Det vill säga då har vi delat upp hela vår tilldelning i 16 stycken bitar. Och så låser vi den lager 1, det vill säga första nivån, på olika saker. Kanske beroende på olika grejer. Men då har man åtminstone allt det här plus då nollnätet när man väljer att använda det för framtida bruk. Då säkerställer man inte sprider ut sig i onödan. Sen har vi tittat på adresstilldelningen, det är den manuella, precis som IPv4. Vi har DHCP-V6 som DHCP i V4. Man använder lite andra tekniker, men det är fortfarande samma tanke. I DHCP-V6 har man också betydligt fler options än vad som får plats i DHCP-V4. Det har varit ganska mycket snack om att det finns för få options. Det är löst i DHCP-V6. Sen har vi då den lokalt genererade adressen. Det vill säga router advertisements.
Roten delar inte ut adresser. Den bara informerar klienten om vad för prefix som gäller. Och klienten räknar själv ut slutet på adressen och får då en giltig adress. Och varje host i IPv6 har många adresser. Det här är också någonting som jag tror att vi kommer kanske få se om vi pratar om det sen när det gäller brandvägsadministration och sånt där. Men det är lite intressant det där med vilken adress är det som man ska använda i brandvägsregler och annat. För det finns policies för vilken adress man ska använda och det kan påverka. Det var det hela som det heter på danska. Mitt namn är Gabriel Paus. Kommer från IP Solutions. Vi har en kollega till mig som heter Inger som står där nere vid den där vepan sen som man kan prata med om man vill prata med oss. Var det några övriga frågor? Ja. PXC. Hur funkar det i IPv6? Jag är faktiskt inte, jag vet faktiskt inte riktigt. Är det någon som vet det? Exakt hur PXC funkar? Om det är någon skillnad? För om man ska köra typ IPv6 only så behöver du kunna bota. Och bota, ja precis. Ja, exakt. Att du botar från en server på nätet. Är det någon som har erfarenhet av det? PXC botar IPv6. Nej. Men en kvalificerad gissning är att det ska funka på samma sätt. Du har ju de optionsen i DHCPv6. Man har lyft över alla options från DHCPv4 in i DHCPv6. Ja, rent instinktivt så skulle jag säga att det är nog tveksamt om det är färdigt. Ja, det har läst någonstans som att det var en option som inte var satt. Ja. För det är lite grann den här typen av grejer som där kanske V6 släpar lite grann idag. Som är mera specialiserade grejer. Hade vi några fler frågor? Där hade vi en. Vi börjar med den där bak. Det var närmare till micken. Tor Andersson, Red Pill Impro. I have a comment to what was said about the RA option. Windows 7 or Windows Vista does not support that. As far as I know, only operating system that supports that is Apple iOS. I believe so. But Windows Vista and Windows 7 is the only desktop OS that will be able to use an IPv6 only network out of the box with no configuration change. And that is only if you're using DHCP v6 for DNS. Okay. Och nu ska jag se, det var någon fråga här också. Hur hanterar man krocka förr eller senare? Gör väl någon en kass slumpgenerator? Ja. Det finns något som heter Duplicate Address Detection i IPv6 som är att innan du sätter en adress, när du har slumpat fram eller om du tar din MAC-adress, om någon annan har samma MAC-adress så kommer du så att säga få samma slut på IP-adressen. Men innan man använder den så gör man något som heter Duplicate Address Detection. Man skickar ut något som kallas för Neighbor Solicitation. Nu blir det väldigt tekniskt, men man skickar det till något som kallas för Solicited Node Multicast-adress. Och det är en adress som alla noder som har en adress förbinder sig på att lyssna på sin solicited node multicast-adress för den adressen. Det vill säga man kan säga att du skickar ut en förfrågan på nätet, används den här adressen. Och får du inget svar inom då en viss tidsperiod så förutsätter du att det är lugnt att köra på den adressen. Och så konfigurerar du upp den på interfacet. Om du gör det, hur hindrar du denial of service då? Ja, det där är inte riktigt satt än. Ja. Kanske kan repetera frågan om vi inte är framme med mickar. Om man då skickar ut den här förfrågan innan man använder en adress, hur hindrar man denial of service attack? Det vill säga, man kan ju ha en onding på nätet som försöker svara på alla sådana meddelanden. Men grejen är att man lyssnar på det som kallas solicited node multicast adress. Då måste du lyssna på alla solicited node multicast adresser som någon kan tänka sitta på, vilket är ganska arbetsamt och konfigurera upp på en klient. Jag vet inte om det så att säga blir minnesproblem om du försöker lyssna på för många adresser. Du kan som kan då ta emot de här förfrågningarna. Det är väldigt många. Du har /64. Du har väldigt många adresser du skulle behöva så att säga täcka upp. Och det är klart att du skulle kunna ha det om du kör DHCP och sånt där när man har ett scope. Ja, men då är det ju liksom görbart. Men köra med status auto configuration så ligger du i hela spannet. Och då är det ju väldigt så att säga, för att sniffa upp dem. Men det är klart att du kan sniffa på nätet och sen då skicka och svara. Det kan man göra. Och det är inte helt satt.
men vet lyckan än hur man ska lösa det. Hallå. Ja. När det gör duplicate address detection så det som är sagt egentligen är att jag kommer inte ihåg exakt hur många, men efter ett tag när man har fått tillräckligt många denies på liksom den där som man vill ha, så kör man ändå, för då tar man bara för givet att det är någon som är ute efter och gör dumheter. Så att om så du får denies på olika adresser? Ja, alltså om du har slumpat fram 3, 4, 5 olika adresser och alla säger de är upptagna, då, ja, och så, då bara säger du det är något fel här, så kör man ändå. Ja. Och det där är ju implementationsberoende då också? Ja, jag tror att det finns rekommendationer. Okay, faktiskt det finns dokument. Ja. Jag har läst diskussioner om det, att det finns draft och så vidare på det. Ja. Det här denial of service-verktyget du beskrev, det finns ju naturligtvis och har funnits länge. Och det är inga som helst problem att lyssna på alla de här adresserna. Nej. Det är bara att sätta promiscuous mode-flaggan på nätverkskortet och köra hårt. Och så kör man. Vänta lite så får du micken. Skickar man ut den här DAD-grejen även om man kör DHCP V6? Ja, för varje adress du sätter på ett kort på ett interface så skickar du ut en DAD också. Okay. Patrik Ark, Cleverizon. Jag vill gå tillbaka till IPAM-delen. Du sa mycket riktigt i början att en kund får en /48 per internetanslutning. Ja. Vilket jag uppskattar att du säger. Sen slarvade du lite, eller hur man nu ser på det, att du skrev kund i din sammanfattning. Mm. Jag som operatör ansvarar för hela Europa kan säga att Verizon kommer dela ut en /48 per internetanslutning. Så när ni gör er IP-plan, så tänk på det. För att om ni tror att ni får en /48 för alla era kontor, så kanske ni måste göra om när ni väl börjar prata med er operatör. Så att, per site. Man kan säkert som operatör dela ut /48 till en kund. Men då är man helt plötsligt beroende av att kunden kommer tillbaka och säger vad de ska ha för adresser på sina sajter. Och det som operatör, det blir alldeles för besvärligt. Så att, /48 per site tror jag är det troligaste. Mm. Tänk på det. Och mycket de saker som jag satt upp här nu, det förutsätter någonstans att du bara har en internetaccess och har vanlänkar och annat. Men har du så att säga idag ett företagsvan som bygger på IPsec till exempel, när du har internetförbindelse till varje, ja då kommer du ju få en /48 per site. Ursäkta, Karl-Erik Svedin här, TDC. /48 per site, eller per... Ja, enligt RIPES rekommendationer eller regler för att ansöka om ytterligare prefix, så måste du ha ett ND-ratio på, vad är det, 0,94 på /56er. Och om då den kunden kan uppfylla det, så har de rätt till ytterligare /48. Så jag vet inte hur det går ihop. Ja, det här får vi se om det är en diskussion mellan ISP:erna här nu på rasten. Det är klart att det kanske man vill berätta för alla att vi kommer att dela ut hur så här mycket prefix och sådär. Men jag är inte helt inläst exakt på detaljerna kring de rekommendationerna. Men det är bra, det finns bra att säga det. Där borta finns någon som vill prata. The right policy is a bit ambiguous, but if you decide to give out a /48, then right will count that as 256/56s. So you can give out 48s, and if you're full, you'll get your new PA allocation according to the normal rules. Det stopp där. Det känns lite som att frågorna började avta lite grann där. Ja. Det är bra när det finns folk i lokalen som kan gripa in och svara också på den där nivån. Ja. Då tackar vi Gabriel. Ja, det är en till frågan där. Ännu mer. Hallå? Hallå? TDC igen. Hej. Var det
Was it per site or was it per customer? I didn't quite get that one. Sorry, you're back in the corner. Tore. Tore. Could you repeat that? The assignments, as far as the policies about the HD ratio and so on, is just per assignment, so it doesn't really count the amount of customers or the amount of sites or whatever. It's just the amount of assignments within your prefix. And if you're, like I said, if you're using 48s, then that's fine because the calculation will then just consider that as, I believe it would be 256/56s. So the HD ratio will, calculation will work still. Jag har en kommentar också att /48 är väl framförallt för företagstilldelning. På privatsidan finns det ju även undantag i reglerna. Man kan dela ut helt andra också om man känner för det så som operatör. Mm. Det känns lite onödigt att Bosse i Laholm får en /48 till sin ADSL hem till. Så att säga. Eller gör det egentligen? Där han har micken där. Ja, just privatkunderna där är ju frågan. Vad rekommenderar du där? En 64 eller ska de ha mer? Jag har faktiskt ingen direkt rekommendation. Jag kan tycka att det kanske är lite snålt med en /64 eftersom att då får du bara ett subnät. Du kommer ta upp din presentation. Vad bra. Då kommer det komma. Bra, då vill jag tacka för mig. Tack. Och,